Shit, vilken match! Ja, helt fantastiskt. Trodde faktiskt, ärligt talat, att vi skulle få stryk med 3-0 utan problem. Men som vanligt så har vi ju spelat, ja, jag tappar räkningen hur många fem-sets-matcher vi har vunnit. Så att, och idag var det helt jävla enormt. Alltså, jag har aldrig någonsin i hela mitt liv varit med om något liknande faktiskt. Det har inte jag heller. Och alltså, det måste vara väldigt, väldigt psykiskt att nå ända till ställning 22-20 i femte avgörande set. Vad sa ni i timeouterna? Vi pratade lite i timeouten att vi skulle lugna ner oss lite och inte vara så hetsiga och liksom försöka läsa in motståndaren. Vad är det som är på andra sidan? Och framförallt att vi försökte hitta press i servarna hela tiden. Det var jätteviktigt, och i blocket. Det var absolut det viktigaste. Och vi lyckades med det faktiskt, sätta press på dem, för att det kändes som på slutet att det var Ängelholm som började darra och inte vi. För det var vi som hade övertaget igen, fick vi det. Så att, ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är helt tom just nu bara. Ja, jag tror det är fler än du som är det. Ja, det är bra. Hur ska ni fira det här? Ja, jag tänkte ta en McDonald's på vägen hem. Det är väl vad man får ungefär. Så att det tänker jag göra. Men ja, vi ska prata igenom det här lite grann nu. Och så ska vi väl... Är det fredag imorgon? Ja, det är det. Ska vi vila imorgon, så ska vi träna på lördag hade vi tänkt. Och sen ska vi åka till Ängelholm på lördag eftermiddag. Ja. Och sover över där nere alltså? Ja, det är ju dumt att åka hem på lördag om vi åker ner på lördag. Men, givetvis. Ja, är det bättre att åka ner dagen innan och få den... Alltså, slippa den resan matchdag? Ja, den är jätteviktig faktiskt, att åka dagen innan. Det spelar inte så stor roll. Sist vi åkte, då åkte vi 6 på kvällen. Och då var vi ändå inte nere förrän 11:30 eller något. Men det är skönt bara komma ner, sova, vakna, gå upp, käka frukost, ta en morgonpromenad och umgås och sen åka och träna lite grann. Och det har stor betydelse faktiskt. Istället för att ha en 6-timmars bussresa och sen spela, det funkar aldrig. Tyvärr. Vad tänker ni göra på söndag då, Ängelholm, för att vinna SM-guldet? Ja, fortsätta på den taktiken vi har, och det vill jag inte säga här, men vi ska väl jobba vidare på det vi har börjat med, för vi har en bra taktik och vi ser att vi rör på Ängelholm när vi får den att stämma. Yes, så det är viktigt. För första och andra set här i dagens match var inte så bra. Vad hände där? Nej, det kändes som inte tjejerna var med. Nej, och Ängelholm var extremt taggade tyckte jag. Liksom. De var otroligt bra. De körde på. De körde efter sin spelplan antagligen hela tiden. De hade roterat om lite, ställt om lite i sitt lag och sådär. Så att de var lite starkare i block den här gången. Och så här. Men sen började vi nöta på med våran taktik där i tredje då. Och då kände vi att nu fick vi övertaget. Så att ja, det känns bra. Härligt. Men då ses vi på söndag nere i Ängelholm och vi hoppas kunna fira ett SM-guld. Yes! Det ska vi göra! Fy fan!